på datorn. Nej, efter då. Exakt. Så. Är alla redo? Jag är fan inte redo. Hells to the yeah. Hell to the no, no, no. Så, välkomna till ett nytt avsnitt efter Viljarta-äventyret sen ut ur skogen. Finally, at last. Shit, nu ska jag ta upp mitt... Men som sagt, alla kom ju inte ut ur skogen. Tyvärr. Men jag vet inte om det är... Jag fick en ny trend. Jag tycker rollspelandet har gått upp en notch. Det gillar jag. Jag vet inte om det beror på nya karaktärer. Om ni blir mer vana. Roleplaying is... Jag tycker det är lättare att rollspela när jag spelar en karaktär som inte är... som är betydligt mindre lik mig själv. Ja, det är sant. Jag trodde du skulle säga mer lik mig själv, men jag tänkte så här, fan. You literally just died in game. Så där du säger, Bangan, the role playing is at an all time high. Ja, jag tycker det i alla fall. Ja. It's over 9000. Straight to the top. Ja. Yeah. It's a long way. If you wanna role play. Exakt. Anyways, ni kom ut ur skogen, drar recap vad som hände. Förra avsnittet träffar ni en ny. Det var ju Möllers nya karaktär ni träffade förra avsnittet, eller hur? Ariel. Ariel, exakt. En wood elf sorcerer. Väldigt ung, nyfiken på det mesta. Dvärgar. Färsk. So it begins. Oh, fuck. Men ja, färsk äventyrare, måste jag säga. Men i alla fall, ni kom ut i skogen, ni blev jagande av den här röda varelsen som Barin har sett lite i visions. Men den verkade fast in i skogen. Den kom inte ut tillsammans med er för tillfället, på VM. Men i alla fall, så nu är ni ute ur skogen och nu känner ni frisk luft och grejer. Ja, ni har väl minnena från de som inte lämnade, kom ut levande, och minnena från ni som kom ut. Men i alla fall så har ni gått hela dagen som ni kom ut, och ni slog läger för natten. Och där träffar ni på ett par jägare som ni slog läger tillsammans med, och de bjöd er på mat. Som hade jagat lite svin och grejer. Och de berättade om en festival inte långt härifrån, där ni går på en rätt så stor väg, eller gick norrut. Och du, Kai, känner, du har hört talas om den här festivalen som heter Mosh Pit 3000. Och som hålls varje år. Och det firade 25 års jubileum i år. Och ja, ni vet väl inte riktigt om, ja, ni ska hjälpa Hedvig till Kormyr först, utan ni tänker att ni har en liten, där ligger det på vägen, så att ni bestämmer er för att kolla in den här festivalen i alla fall. En liten change of pace. Och det var ni, nu har det blivit morgon igen och nu är ni på väg att gå igen, och ni möter en del vagnar som åker med förnödenheter och tunnor och lite allt möjligt som ska dit. Sen har ni sett en skylt där det står, det festivalen pågår i 3 dagar, och det är fredag till söndag, och det är lördag idag då. Så att ni är på andra dagen. Och där är en musiktävling som man kan vinna, där man kan vinna upp, eller 200 guld, och sen har det blivit en mystisk artefakt till priset då för att fira 25 år. Och vad ska jag mer säga? Så i alla fall, nu har ni gått
Nu är det kanske tidig eftermiddag då, när ni bestämmer för att ställa er i kön. Nu har ni kommit fram till själva området då. Och just nu står ni i kön till insläppet. Det är lite småmulet. Det är inte jättesoligt ute, men annars är det skönt väder. Det är lagom. Hedvig undrar, vad är det här för någonting? Vad gör vi för någonting? Varför går vi inte bara in? Hedvig, det kallas att stå i kö. Det är något man gör. Jaha, varför? Vad är enda målet? Nej, men lyssna på... fråga inte så mycket. Lyssna på farbror Barin istället. Ja. Vet vi flera frågor? Jägarna, är de med oss fortfarande? Eller de, det nej, var bara de, vi... ja, de lämnar er. Ja, whatever. Ja, vi behöver inte veta vad de heter. Och den här festivalen, är den liksom i en stad? Eller nej, någonting? Det är på ett område. Är den nära i en stad eller ett land? Eller vad det är? Inte supernära en stad. Jarla ligger kanske 3-4 dagar mer norrut. Och sen lite öster om det så ligger Cormyr, landet, lite senare. Och Jarla är en stad? Jarla är en stad, stämmer. Och Cormyr är ett ligger, land, ligger nordväst om er nu. Sen Cormyr ligger längre nordöst. Mm. Ungefär. Och Cormyr var ett land eller var det en stad? Ja, det är land, område. Mm. Det visst var det där, Dennis? Stämmer. Ett rike, kan man säga. Svea-rike. Ja, Cormyr. Nej, Cormyr. Cormyren. Den ni lägger märke till i kön, det kanske, nu kanske det är 10 framför er eller något. Skribet. Och den lägger märke att det är kanske 70% alver här. Sen är det kanske resterande 23% människor och sen 7% blandat dvärgar och andra arter, höll jag på att säga. Raser med. Det är inte så mycket dragonborns helt enkelt. Nej. Det är som vanligt. Du är van vid att du inte så ofta ser. Kan finnas någon dock, men du ser det ingen just nu. Så. Jo, men du förstår Hedvig att det är en känd musikfestival här. Och jag vet inte, det är lite uppståndelse kring det här verkade som. Ja, det kan vara så att de firar 25 här i dagarna. Ja, det kanske är i år. Ja, jag förstår. Men det förklarar fortfarande inte varför vi måste stå här och vänta bara för att få gå in. Det kallas kösystem, är den som vänder sig om som står framför det. Jaha. Nej, men ja. Och han blir väldigt förvånad att du pratar som en 10-årig tjej. Men du är en halv meter längre än vad han är. Jag säger bara, ni får ursäkta min herre. Hon är inte van vid sånt här. Hon är av ädel släkt. Ja, sa du hon? Ja, det är en lång historia. Men, och den är inte kort heller. Men det är en hon. Okej, ja, jag får väl ta dig för ditt ord då. Och sen vänder han sig om igen och sen viskar han lite till sin kompis. Hedvig säger att förresten, jag vet inte om det är så jättebra idé om att vi berättar att vem jag är. Jag tänker att min mor verkar vara en ganska mycket skumma typer här så att... jag tänker så att jag kan ta mig till min mor oskadd, inte, så vi inte råkar illa ut. Jag tror nog att du hänger med de skummaste typerna på hela tiden. Ni bara, ja. Ja, fast Dennis pratar med dem.
Kai, oroa inte flickan. Får du inte lite sug tillbaks till sol och måne, Kai? Spelningar från förr. Ja, sol och måne. Var det där vi kallade oss? Jag försökte kolla kort. Synd att våran manager som drog in alla pengar har gått och stupat. Vad säger ni för någonting? Jo, kan ni spela och sjunga? Vad trevligt. Det är så att Kai är ren naturbegåvning på det här. På min djupa stämma inte så dålig heller. Kanske inte mäter sig med Kai, men... Kai, ska vi inte ställa upp i den här tävlingen när vi kommer in sen? Vad känner du för det? Ja, men det är väl klart. Det trodde jag var helt... Jag trodde det var självklart. Ja. Ursäkta mig! Vem behöver man betala för att få komma in här? Ja, det behöver du. Nu är det kanske 3 kvar. Men om man ställer upp i tävlingen måste man verkligen betala inträde. Ja, och då behöver du registrera dig inne på området om du ska ställa upp i musiktävlingen. Då skriver du upp... Men jag betalade till en man här borta. Han sa att det var bara att gå in. Ja, då skämmer man dig skapligt, för det är jag som betalar, eller jag som fixar in. Ja, men det måste väl vara du jag betalar till, inte minst väl jag. Herregud. Nej, det var det nog inte. Vad kostar det att gå in här, får jag fråga? Det kostar så mycket som 2 guld per skalle. Hedvig, du fixar det va? Ja, hon känner runt och... Ja, det verkar som att jag har lite pengar här. Så att... Och nu är ni ju, ja, jag vet inte hur ni står, men nu är det den första av er. Ja, ja, men Hedvig betalar. Ja. Ariel vänder sig till baren och frågar, kan ni verkligen spela och sjunga? Vi är grymt duktiga. Du, titta får du se. Ja. Jag kan ju inte vara den. Lyssna för att höra. Jag tycker ju inte alls om att ha så här mycket människor omkring mig. Men om ni verkligen är duktiga så vill jag ju inte missa det. Nej, det är värt det. Ja, nej, men då följer jag med. Ja, Hedvig, jag betalar mina 2 guldmynt själv. Mm. Ja, sorry. Hedvig har redan tagit fram. Hon lär fram på tok för mycket. Hon har inte så bra koll på det. Oj, hur många ska du betala för egentligen? Säger ja, vi är 5 stycken. Fem stycken, ja då är det alldeles för mycket. Då ler hon tillbaks, du suttar dit 20 säger du. Och ger tillbaks hälften. Ja, men jag ska, som sagt, ni anmäler er där borta, eller där borta, där inne på området. Och det kostar 10 guld för, ja, nu får ni bestämma bandnamn och sen skriva upp vilka som, det kostar 10 guld alltså för ett band, måste jag säga. Och sen har vi även en ny säkerhetsansvarig. Pekar hon, står en man. Han är rätt så lång, men han är rätt så smal. Glasögon, kort svart hår, människa. Det är Herr Gren, kallar vi han. Ny säkerhetsansvarig för i år. Han ser, står med armarna så här. Och han säger, det är nolltolerans mot våld utöver de grenar som kan vara med i området. Det är dryga böter på det här. Och sen tittar vi, för ni ser att någon av er har typ 4 vapen på. Och så tittar de lite. Vilket svin allihop. Sticker ut. Ja. Jaha. Och ja. Och så det är väl typ det hon informerar om. Och Herr Gren frågar, har du någon namn, dvärg? Säger han. Kolla på det. Jag heter Barin Stronghammer. Då ser att han... Har du något namn, Gren? Rycker till lite. Jag kan berätta mitt namn när tiden är rätt för, säger han. Okej. Känner du igen mig? Jag trodde jag gjorde det. Men jag kan inte riktigt koppla det. Okay. Säger han och försöker... Vrider bort blicken. Ja, nog med det här. Och så går jag bort. Fler som vill betala här, ropar någon bakom er. Ursäkta, det kallas kösystem. Säger Hedvig tillbaka och ser jättestolt ut. Ja,
Ja, jag ber om ursäkt. Så ser han din... gör en intimidation check förresten, Hedvig. Okej. Okay. Jag vet inte om du ska få advantage eller disadvantage. Jag är förvirrad. Vi backar upp dem. Ja, då 19. Får du advantage. Okej. Okay. Ja, kan vi få en net 20 då. Eller ja, 21 med advantage. Ja, 21. Ja, han är... Det är en annan alv. Ja, förlåt, ursäkta. Sen sjunker han typ genom marken. Skär halsen av sig själv. Och du hör hur hans röst blir så här, du vet, innan man börjar gråta nästan. Så han får voice cracks fast av gråt. Bara så jag har förstått rätt. För alltså, Aren slash Hedvig, det är liksom Arens djupa stämma fast pratar som en 10-årig flicka. Eller? Nej, jag vet. Nu är intimidatorn väl mera med sin kropp, tänker jag. Jag menar mer bara generellt. Alltså, det är Arens röst, men språket. Nej, är Hedvigs röst, tänker jag. Eller, jag vet det. Det är ju fortfarande Arens anatomi, men att prata väl mjukare och lite... Alltså det är väl samma röst, men det kan ju vara skiftningar i tonläge. Jo, men precis, det är lite så jag menar. Men vadå, jag tänker att det är Hedvigs röst. Ja. Du tänker så. Coolt. För det är ju henne du är liksom. Ja, det är sant. Det låter väl precis som du låter Dennis, helt enkelt. Ja, men precis. Jag tänker att överlag liksom i mannerism så allting är lite inte arenniga kanske. Nej, alltså det enda som är aren, det är ju fysiken, tänkte jag bara. Köttet. Ja. Det var där med jag tänkte att stämbanden också var aren. Ja. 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 Nej, nog om det här. Vart var det jag anmälde mig? Baren kommer nu. Ja, men först. Oh, nu har vi äntligen kommit ut i den här skogen. Jag ser ett öltält där borta. Jag bjuder Hedvig, har du smakat en riktigt mum? Jag ser till och med att en dvärg som serverar, så det måste ju vara bra grejer där inne. Hedvig, har du druckit ett stop bärs någon gång? Ja, nej, jag vet inte. Jag har smakat vin faktiskt. Ja. Vin har jag smakat, men... Mamma är inte här och lyssnar, du kan berätta. Ja. Jag tror inte det. Jag har smakat vin, men jag vet inte om det är gott kanske. Ja, kom Hedvig, vi provar. Jag har inte provat öl heller. Och ni ser örtält, om ni går in så ser ni att en, ja, som en provisorisk väg, där blir vi stiger kan man säga, åt vänster och höger. Och sen rakt fram, då ser ni stora scenen. Och liksom framför det ser ni en massa tält. Men sen till höger ser ni ett stort öltält. Så där ser ni, och sen ja, ser ni lite aktivt. Stegar på. Ja. Känns det också typiskt det här gänget överlag att vi har en plan och sen bara öl, tack dynamit Harry. Ja, det var alldeles kall. Riktigt kittlar när man dricker. Men hade vi har inte anmält oss än eller? Nej. Nej, öl inte först. Det. Men jag har gått om tid. Kom här, jag vet här nu och går dit. Så jag fixar det här med anmälan. Jättebra. Behöver du pengar? Nej, jag fixar det. Du fixar det. Kom nu så går vi och dricker lite. Mm. Ja, och då är det en dvärg som frågar vad ni vill ha för någonting. Oh, min gode herre, har du... Tundrums mörka på fat. Det vet år jag 96-72. Det är väldigt specifikt. Ja, men någonting i den regionen då. Ja, mörkt har vi från ungefär det året. Två sekunder sen kollar han har ju typ svinmånga tunnor. Lägger. Och, jo, men då, hur mycket vill ni ha glas eller vill ni ha gallons heter det väl? 5 stop. Stop. Då ska vi se. Ja, ingen aning vad det är, men stor jävla glas. Det blir betala. Jag betalar.
Ett guldmynt, tack. Jajamän, det var billigt. Ni får, jag har även en specialdrink om det är någon som är sugen. Det är, ska jag bara ta fram min iPhone här. Flaming Dragon heter den. Väldigt ny för i år. Oj, vi ska se först här vad vi tycker om den här drycken. Men vad är det i en Flaming Dragon? Det är en jätte spicy stark öl. Okej. Okay. Spännande. Som har en specifik egenskap som jag inte tänker avslöja i innan du dricker den. Väldigt populär. Så att den kommer nog ta slut troligtvis innan under kvällen skulle jag tippa på. Okej. Okay. Lite dyr dock. Den kostar ett guld för ett glas. Men okej. Okay. Just say. Jag tror att jag ska avvakta lite grann med den i alla fall. Är det någon annan som vill smaka på den här? Hector Flaming bra. Dragon. Hector bra. Ja, absolut. Ett guldmynt tack. Så håller jag på. Vänta, en sekund. Yes, ett guld. Den är väldigt stark den här ölen också. Eller hög, ja, hög alkohol. Nice. Nu tar han emot. Kom hjälp mig när jag dansar sen. Sen, ja. Det är du inte den första som har sagt det. Eller den sista. Mm. Sen hämtar han och fyller på. Och sen ger han dig. Den ser... den är... inte klassisk öl. Den är mera orange färgad. Väldigt... speciell. Drick. Eller drick. Hector tänker... skål! Och sen så, vad heter det? Sveprande. Ja, då vill jag att du ska slå en constitution. Ja, vanlig constitution throw. Det är väl en D20 va? Ja. Stämmer. Vänta. Plus din... Fan, jag bara plus en i constitution. Ja, är det proficient? Men du har saving throw från mig för du hade min aura. Plus 3. Fast det är ingen... eller ja, det... är det inte det? Ja, kanske det. Kan man inte bara slå en vanlig constitution save? Eller vad heter det? Constitution? Nej, inte saving throw, men constitution... ability check. Ja, det är det jag menar. Du är inte nära på... ja. Okej, okay, ja, men jag slår. Mm. Fem? Du blev rätt hammered. Och egenskapen, nu när du rapar så sprutar lite eld ur käften. Kanske, alltså det är 30 centimeter från munnen. Men det är egenskapen har du, ja, ett tag. Men nu är du rätt rela. Du vet att du får inte rapa. Väldigt stark. Okej, okay, awesome. Och sen mitt emot, där nere ungefär, finns det armbrytartävling. Det finns även en liten, vad ska man säga, en ring, en fightingring. Där det står en... shit. En kvinnlig barbar nästan, som står och lutar sig mot ett rep. Och du ser att hon är lite blodig och... blå klocka och lite blodiga nävar. Och sen är det en som står och säger om det är någon som vill utmana henne. Och, Ariel utbrister men Barin, jag har hört att dvärgar är jättestarka, stämmer det? Det stämmer, de flesta. Jag är kanske lite starkare än de flesta dock också. Åh, vad häftigt. Kan du visa det? Man kan bryta arm där borta. Mm, absolut. Ja, men ska vi ta ett stop till först? Har vi druckit stop redan? Har du redan druckit upp det? Mitt till slut. Hedvig har inte dricka. Varför tror jag koppen på huvudet för? ja, nej, det får jag ta upp saken. Vad sa du? Jag håller fortfarande... men jag kan ta med mig dit bort. Två stop till, tack. Hedvig coming right up. Hedvig smakar försiktigt på ölen. Vem bestämmer om man tycker det är gott eller inte? Det är väl upp till dig. Alltså, har du inte druckit innan i 10 år så tror jag inte du tycker det är gott. Nej.
Men det var ju rätt så, den var rätt så söt. Så hon blir så här, ah, hon tycker det ser lite otäckt. Fast det är återigen, ändå... det är ju alltså hans kropp, jag vet inte. Ja, men precis. Nej, men får väl winkt. Nej, men hon smakar alltså lite så här, åh, men det är någonting där som är gott, så hon smuttar lite till på det. Och men hon bör, hon, ja, hon tar med det. Hon går och håller det som en tekopp så här. Ja. Ja. Och du köpte ja, jag köpte. Ja, 4 silver blir det om du köper 2. Och nu över till Kai, som du gick bort till där du anmälde dig. Är en dvärg som håller i papper och ber om 10 guld. Sen får du säga vilka som ska vara med i bandet vid uppträdandet. Som börjar klockan 6 ikväll. Sen är det ju flera band, så ni får veta i turordningen när det börjar typ. God afton, ja. God här dvärg. Jo, jag skulle vilja anmäla ett band här. Det var 10 guld, tror jag. Stämmer bra. Men här, varsågod. Tack. Vad heter bandet? Vi går under namnet Sol och Måne. Vi spelar bara goda bitar. Och det är mycket bra. Jag anmäler mig själv. Och sen har jag med mig en dvärg där borta. Du ser i öltältet. Ser dem. Han som har kopp på huvudet. Ja, det är han med koppen på huvudet, yeah. Exakt. Han står för basen, väldigt bra basstämma. Ja. Ibland tar han till och dunkar lite på skölden. Man vet aldrig. Nej. Och sen så har vi vår gode bakgrundsdansare också, om det är okej. Okay. Om det är okej. Okay, hur många som, ja, säger 7 personer får ni vara. Ja, men det är bara en bakgrundsdansare. Vi behöver inte mer än så. Nej. Och så du är inte värd en bakgrundsdansare? Absolut, det är mannen där borta som inte än har en kopp på huvudet, men han kommer säkert ha en kopp på huvudet. Kräks eld. Han tror kräks eld. Hector från Stroganoff. Ja. Nej, men det är perfekt. Då har jag uppskrivet här på listan. Då får ni veta. Ni kan vi har en liten tält. Om du fortsätter den här vägen så ser ni. Där kan alla band samlas innan ni uppträder, så ska ni förstå. Jag förstår. Yeah. Vad är klockan nu, Magan? Hon är väl kanske 2 på eftermiddagen. Okay. Och vem sa det där? Vem sa kvarten? Playing with fire. Ariel ger den andra ölen till baren. Jag har ju en till öl i handen som heter Kai också. Ja. Den slank ner den med. Nej, det gör den faktiskt inte. Kai, jag vinkar. Kai, kom nu fan. Vad är trevligt där inne. Behövde herr... Herrn. Vad sa du för något? Jag pratade med dvärgen. Sorry, pratade du med mig? Vad sa du? Ja, om det är det allt du behöver. Bandnamn och medlemmar, så ska det vara bra. Kanonbra. Då ses vi och du ser oss och allt sånt där senare. Absolut, det gör vi. Härligt. Ja, men nu till alltältet. Ha det trevligt. Detsamma. Ja, det... Kai, kom och ta här en kopp till dig. Ja, men tack så mycket. Det var väldigt gott. Den är från Tyndrum, den här ölen. Ah. Hedvig har druckit sin öl nu. Jag tror Hedvig till och med tyckte om sin öl. Ja, det var det liksom var inte så gott i början, men det blev godare med tiden. Åren. Så är det alltid. Så åren, är det alltid. Åren bara applådera lite var han nu än är, va. That's my girl. Jag går och tar en till väl, tror jag. Det var gott. Och Kai, snart ska Barin visa om han är precis så stark som jag har hört att dvärgar är. Han ska delta i armbrytningstävlingen. Fan, Barin, det här är dina viktigaste roll någonsin. Om du ska ha... Ja, man. The treasure. Var det någon som skulle köpa en öl förresten?
Nej, jag har den i handen här nu först. Men Kai, det finns en dryck här som jag tror du skulle gilla. Mm-hmm. Hector, vad tyckte du om den? Ja, fan, är Hector borta? Han ligger däckad någonstans. Ja, Hector är den däckad. Ja. Hector, jag visste det. Weakling. Hedvig går bort till... Ta sig till the fire! Hedvig går bort till baren igen och så beställer hon... hon beställer 2 öl på en gång. Och, Dennis, nu är det för mycket out of character. Nu går du in i dig själv. Nej. Och så tittar hon över axeln och så sveper hon en. Och så lämnar den muggen och tar med den andra. Och handvärgen är väldigt chockad. Och för det verkar som du gillar den nyss. Så nu sveper du. Mamma. Ja, det var någonting. Det känns lite kickligt också. Det känns bra. Känner du dig lite modigare kanske än normalt, Hedvig? Ja, jag vet inte. Eller, hon har ju varit borta. Hon kom, som ni ser det så kommer hon tillbaka med en öl. Ni vet inte att hon har... Eller, ni kanske såg. Jaha, jag trodde hon började prata om hur det kändes. Nej, hon sa till dvärgen i baren. Det var gott. Men Ariel får en snilleblixt i alla fall och kilar över till fightingringen. Där vill hon prata både med den som håller i det och med barbar kvinnafighten där. Först den som håller i det. Mm. Vill du vara med och delta? Frågar han. Ja, nej absolut inte. Det är nog lika bra. Det är nog lika bra, ja. Jag skulle nog mest bli rädd och sen skulle jag smälta den här stackars barbaren med någon hemsk magi eller någonting. Ja, utan... det är lite frowned upon, men... Ja, det är väl precis. En varning på det. Ja, jag hade ju tänkt undvika det faktiskt. Ja. Men jo, det jag funderar, jag har en vän som inte är så bekant med kanske sin egen fysiska förmåga. Exakt hur går de här fighterna till? Är det till döden eller är det till allvarligare kroppsskador eller nej, det är ni tar av er rustningar och sånt. Ni har liksom bara kläder på er och ni slår, det är fistfight här. Och knä och kicks och sånt. Och sen slåss man till antingen någon ger upp eller den andra blir däckad. Det är ingen dör i ringen. Jättebra. Det är nästan aldrig någon som dör i ringen. Nej, men då kostar det någonting att delta eller hur fungerar det? Man får betta. Utmanaren får betta pengar och sen vinner man om du spöar. Det här är mästaren från förra året. Så ser du hon står och vad heter det? Bryter lite knogar och grejer. Men så bettar du och sen vinner du dubbelt av det du bettar. Jag förstår. Då får jag tacka så mycket. Och sen går Ariel därifrån och så går hon och pratar med mästaren. Mm. Hej, säger hon. Hej. Hej. Nu har jag förstått det som att du har en titel att försvara. Så att, men jag tänker att du ser ut som en snäll och trevlig person ändå. Skulle jag inte vilja påstå, men ja. Jaha, det var ju olyckligt. Men det är så att jag har en vän som av olika omständigheter har hamnat i en annan kropp. Lång historia. Och inte riktigt vet vad den kan göra och inte. Och jag tänker att en ordentlig fight här, där hon får vinna, skulle vara jättebra för hennes självförtroende. Vänta nu. Du vill att jag ska lägga mig för att någon vill göra könsbyte? Jag vill att du ska lägga dig. Det är ingen som har valt att göra någonting här, utan det har bara blivit så. Det är det de brukar säga. Men jag tänker ju inte lägga mig, det kan jag säga. Jag är obeserad sedan förra året. Ja, jag förstår att du inte tänkte göra det utan någon slags motprestation, men du betalt. Hur mycket skulle det kosta med en läggmatch? Säg ditt bud. Ja, jag har ju inga pengar. Jag måste övertala dem. Det är där skon klämmer, förstår jag.
Men skulle ni göra det för 40 guld? Nej, det skulle jag inte göra. Ja, då får ni faktiskt komma med ett motbud, för det tyckte jag var väl generöst. Femtio guld. Mm. Jag återkommer. Spring ingenstans. Will do. Nej, jag ska inte springa någonstans. Mm. Och sen kilar Ariel tillbaks till de andra. Är Hedvig där? Ja, hon har kommit tillbaks. Mm. Men du, förresten, hon betalade för de två ölen, Mangan. Vad kostar det? 2 silver per glas, eller? Ja. Yes. Och då säger Ariel, Hedvig, vill du se någonting häftigt? Ja, absolut. Ja. Hedvig är i gott mod med 2,5 öl i magen. Saknar du inte dina kungliga smycken? Jo, det gör jag. Faktiskt. Och klänningar. Och klänningar? Ja. Du hör, och, några går förbi och hör dig säga det där och tittar. Och då... Och sättet där det saknar jag inte. Jag tar Ariel med fingret och kastar en minor illusion över Hedvig och trollar fram en fantastiskt vacker klänning. Och så säger hon, snurra lite här och känner dig fin för en liten stund, så ska jag prata lite med de andra. Hedvig gör det utan att säga emot. Ser jag det här inifrån tältet eller? Ser vi det? Du och tänker, den där ölen tog, tänker du? Ja, men det är precis. Jag backar ut sådana här där barnen. Shit, det var länge sedan jag var hemma i Tundrum. Barin, kom hit. Kai, Hector. Jag har en fantastisk idé. Yeah. Ja. Stackars Hedvig här. Hon har ju den här burdusa jättekroppen med muskler och ärr och elände. Som hon såklart kan använda till allt möjligt elände. Men hon begriper ju inte det. Hon måste ju våga göra det och hon måste känna att det faktiskt funkar. Så jag har pratat med de som håller i fighterna här och det är vanliga slag och sparkar och knän och sådär. Inte till döden utan tills någon förlorar medvetandet eller klappar eller så. Och den mästaren som står där har gått med på att ta en läggmatch för 50 guld. Jag tänker att det skulle vara jättebra för Hedvigs självförtroende och att hon vågar använda våld. Okay. Det är nog ganska otäckt värde. Hector går fram till den där anordnaren och säger, du gör det för det här svinkola svärdet som gör att du ser dina sanna fiender. Hector, för fan. Nu hänger jag inte med riktigt här. Vad ska min klient göra för något? Ariel springer efter och så ursäkta min vän. Ja, han ser... Han har druckit alldeles för mycket. Han misstog er för någon annan. Okej, det är inget fuffens här. Nej. Han är bara full. Jättefull är han. Han drack någon dryck som gjorde att han rapade eld och hade sig. Okej. Och sen rapar Hector en eld. Han managern rycker till och backar lite. Så, kom tillbaka Hector. Jag har inte pratat. Nu samlar alla igen här. Jag har inte pratat med den som anordnar fighterna. Jag har pratat med motståndaren som ska bara lägga mig. Details. Så att, men det är klart, vill ni buda saker eller någonting så kan ni göra det. Men jag har inte 50 guld. Jag tycker bara att det är en jättebra idé. Så det är helt upp till er. Jag har så mycket pengar, men jag vill inte ge bort det. Men tänk på stackars lilla Hedvig som är inlåst i den där hemska kroppen. Och vet inte alls vad hon ska göra. Hedvig har nu druckit upp sin tredje öl och står och sneglar bort mot baren i sin fina klänning. Nu vill jag nog att du slår i constitution check. Yes. Save eller check? Ja, check menar jag. Oj, jävlar.
5. Du börjar också bli rätt dragen, men du är sned. Nu börjar nästan se 2 öltält. Ja, men vad säger ni andra? Hector tyckte inte det var någon jättebra idé. Jag tycker att det är en fantastisk idé, men det är inte mina pengar. Jag tycker mig inte att det, jag menar, det ser inte ut som att det skulle kunna gå så bra i det här laget. Jag tror att Hedvig Aren har druckit lite mycket. Kanske. Ja, ja. Men det finns ju såna här, jag har sett väldigt vulgära saker i mänskliga tavernor vid något tillfälle. Och kan vi bara sticka fingrarna i halsen? Det måste ju fungera. Och sen ta ett varv runt öltältet eller något. Är inte det sådant som de gör på såna här alviska liksom, i Nobelhusen i Alvhus? Nej, nu har ni fått något om bakfoten. Det har jag aldrig sett förrän jag lämnade min trygga hemmaskog. Det var också en ganska tråkig skog. Mycket härligare här ute i världen. Men det hör inte hit. Poängen är, Hedvig bör slåss. Det är en fantastisk idé. Och hon är inte fullare än att vi inte kan reda ut. Hedvig börjar dansa och så här snurra. För sig själv ser hon hur hennes klänning snurrar runt fint. Och hur hon graciöst. Jag säger så här. Jag, du är i eufori nu nästan. Ja, precis. Jag lägger mig inte i. Jag säger att Barin tar besluten här. Det är han som är mer ansvarsfull. Hur blir det med Arbryter? Det känns som att... Okay. Ja, men det kommer. Jag laddar det. Jag ser inte, jag står och flexar. Jag gör lite armhävningar. Ja. Sen kommer jag på att det är fel muskelgrupp, men det spelar ingen roll. Nej, i riktig armbrytning använder du hela kroppen. Så att det... Ja, det är sant. Då gör jag knäböj då. Två utfallsteg. Nej, det gör jag inte. Men jag tycker inte att det är någon jättebra idé. Heller faktiskt. Vårt mål är ju dels ha lite kul här idag. Och sen ta oss till Hedvigs mamma. Medan ni nämner att ni vill ha kul idag, så ser ni Hedvig bara skuttar som en tioåring. Ja, som... Jag förstår att det här inte är någonting planerat utan men jag tänkte för en stackars flickans skull. Men ingen annan verkar tycka att det är en bra idé. Fuck it, vi kan väl göra det då. Fuck it, let's do it. I don't care, jag har pengar. Muller jag ångrar mig. Är det en show du vill ha, Ariel, eller är du verkligen sympatisk? Jag vill att Hedvig ska veta att hon är kapabel att använda våld och att det kan gå vägen. Hedvig börjar bli lite fundersam. Hon ser er och liksom känner... Hör du det här förresten? Nej, jag är ju i mitt eget. Men jag tänkte säga, hon ser er nu och så här kommer på att ni måste ju vara med och dansa med henne i hennes vackra klänning. Så hon börjar liksom ragla, dansa, / gå bort mot er. Okej, okay. Ja, hon är på väg. Jag håller mitt förslag. Jag har ett förslag som kan lösa samma problem. Och det är att vi låter henne tränga sig i kön till det där grillade vildsvinet där borta. Då kommer hon nog bli också få stå upp för sig själv. Jo, fast då inte... Kostar inte 50 000. Nej, men då vet vi inte hur det slutar heller. I ringen tar det slut när hon klappar. Det är lugnt. Herr Gren är här och håller koll på läget. Ja. Ja, okej. Okay. Kommer inte dö. Slå en performance check förresten, Hedvig. performance. Oj, 5. Ja, det är inte så glamoröst som du tror, så att det är några går förbi, ser inte nöjda ut. Men Hedvig hugger tag i Hector. Ja. Kom och dansa. Kom och dansa, Hector. Hector säger och dansar. Han är party mode. Ja. Nu ser jag Jakob och Dennis dansa på film. Oh. Ja. Nej, men jag lägger inga pengar på i alla fall. Ni får göra vad ni vill. Jag går till armbrytartältet istället. Det är inget tält, det är öppet. Det är liksom som ett bord bara. Jag går till bordet då.
Och Ariel är ju lätt distraherad, så nu släpper de det där med Hedvig och så säger hon, och, och där vid armbrytarbordet så ser du en rätt så stor halvork, typ som kanske är lite över 2 meter, som står och värmer upp. Och han är också, idag är han obesegrad. Det är Gromas. Ja, exakt. Du, plötsligt får du Arens. Flashback. Ja. PTSD. Vad ska man göra för att få tävla mot dig? Betala 2 guld. Och spör du mig så får du 5 tillbaks. Sen ser han flexa lite. Ja, du kan få 2 guld faktiskt för det. Tycker synd om det redan. Okej. Jag har ingen bra kompakt. Ja, men jag stänger fram armen. Ja, och då är det så att den här tävlingen, det är bäst av 3 matcher, om så att säga. Och det är så att när du ska bryta arm så jämför vi strength checks med varandra. Och du måste liksom vinna 2 i rad för att pinna den andra. Och då är det en match du har vunnit, och det är bäst av 3, 42. Ja. Och så Ariel fiskar upp sin anteckningsmateriell, för det här tycker hon är fantastiskt. Men jag måste också vinna 2 på raken, även om det är bäst av 3. Ja, du måste vinna i, alltså, i matchen. Måste du vinna 2 rolls för att vinna en match. Men är du säker på att du är redo på det här? Verkar lite kort. Ska jag sänka bordet åt dig, tycker du? Nej, det går bra. Jag har en... Jag hittar någon pall någonstans. En pall. Ja. Ja, det är bra. Då har du bra fäste i backen. Det är bra. Ja. Hit me. Bara säga till när du är redo. Ta tagen. Fan, vad svettig du är. Ja, jag har brytt arm sen några minuter i box. Jag har dålig kondis. Men du verkar snarare nervös. Ja. Är du rädd att du ska få stryk av en dvärg? Slå en intimidation roll. Oj, vad dåligt. 12 blev det ändå. Ja, 12. Ja, men han, du ser, han ser, okej. Okay. Let's do this, säger han bara. Okej, okay. Rolla då. Jag med. 13. 14. Ja, och du, det är nästan 50-50, men du får lite övertag. Så nu är du redo att pinna, och nu ska du slå en gång till. Ja, roll. Får jag ta en inspiration här som jag har? Ja. Vad händer det då? Behöver man inte göra innan man rollar. Nej, du får ta en inspiration. Då slår du det som advantage. Så du slår det en till. Fan, pågå han med inspiration till det här. Vad dåligt. 17 blir det. Dåligt. Ja, du, det går rätt så lättare än vad du trodde. Och pinnan. Så första matchen går till dig. Och han, du ser han tar sig lite på armen och försöker ruska om. Men han är redo för rond 2. Vad heter du? Gronk. Gronk? Ja. Ska jag stava det åt dig eller? Nej. Du kanske har gått i skolan. Jag har inte druckit mer än 3-4 öl, så är det lugnt. Ja, då är det lugnt. Yes, då kör vi igen då, Gronk. Ja. 18. Fan. Fjärna Rolls. Ja, ser, går rätt enkelt igen för dig. Han börjar bli exhausted nu. Sparar du dig, Gronk, eller? Är du sån där som kommer på slutet? Han anstränger sig för att kunna svara, utan du ser svetten börja rinna. Så slår vi en gång till. Kom igen, nat 20, för fan. Helvete. 13. 18. Så han drar tillbaks till mitten igen. Tight. Rollar vi igen. Okej, ja. Fy fan. 13. Ja. Då har du övertag. Nu är du redo att pinna. Nu är du redo att ta matchen till och med. Roll. 17. Vad i... What? Ja, 7. Så att du pinnar han igen. Och han svär, men han är så här, ja, sport. Så att, ja. Jag klappar på axeln. Ja. Eller snarare på höften. När jag går ner från min låda. Ja. Han klappar dig på huvudet. Och så ser ni, ni hade en liten publik. Så
De börjar applådera och... Ny mästare. Och då får du fem guld. Får du. Nice. Ja, Gronk, jag tror inte någon annan kommentar idag faktiskt. Det var bra stark. Ja, tack. Du var ännu starkare. Det är fair. Bra spelat. Eller, det var jag. Det var jag. Kom och kolla på sen. Vi ska sjunga klockan 6. Ja, ish. Absolut. Jag är inte bara stark och vacker. Jag kan sjunga också. Ja, det är bra att säga. Sen blinkar han lite till dig. Innan han går. Mamma! Romance. Barin. Kul. Jag har en fråga. Den här halvorken blinkade ju åt dig. Jag kommer ihåg att du gjorde det åt mig också. Är det en universell innebörd eller vad fungerar det där? Ja, det är lite, det kan läsas lite olika. Jaha. Vi får ta det allt eftersom. Okej, jag antecknar att det kan vara olika i alla fall när jag ändå har blocket uppe. Jag är lite osäker, men jag tror att blinken från Gronk betyder någonting annat jämfört med min blink mot dig. Okay. Men du kan ju aldrig veta, hörde Barin. Nej. Så jag bara petade lite på honom. Vad heter det? Hedvig kommer över till er igen och dansar färdigt, flåsig och hypad. Vad händer? Vad gör vi för någonting? Är det så att du tror att du ska ha en exhaust? Nej, det ska du inte ha. Nej, så har de inte rage dansat. Ja, jag tänkte just också där. Rage. Reckless dancing. Jag hörde att de applåderade. Varför? Vad händer? Barin visade att han var precis så stark som det sägs om dvärgar. Han vann här brytningstävlingen. Men skulle det inte vara lite intressant, Barin, om du bröt arm med Hedvig? Nej, jag vet inte. Jo, vad får jag då? Nej, gör det bara för att det är kul. Då får ni betta alltså mot varandra. Satsa pengar. Ja, men jag bettar inte på mig själv. Ni andra får ju betta. Jo, fast ni, det blir som ett vadslag. Jag tror på dig, Hedvig. Jag tror att du har en chans. Så kommer han, Gronk. Han som stod vid... Får vi låna ditt bord? Alltså jag går och dricker mer öl, säger han. Så det är bara att ta det. Jag tar ett break nu, så ser ni att han går iväg. Men då kommer han från ringen. Han från Sagan om ringen. Hell, säger en king! Men han är managern som stod vid ringen och närmar sig dig, Aril. Eller Hector, menar jag. Ville du slåss mot mästaren? Eller min klient? Kom igen nu, Hector. Okej, fair enough. I don't give a fuck. Bra svarat, säger han. Tummen upp till barbaren. He's a modern day Shakespeare. Men ville ni bryta arm mot varandra, eller ska vi ta fighter? Nej, men vi måste ju se hur det går för Hector först. Ja. Det är spännande. Vi pausar här, det händer någonting här borta. Ja. Hedvig frågar managern, vad är det som händer för någonting? Varför kom min vän in i ringen? Det är för att de ska slåss om både ära och pengar. Oj. Heja Hector. Och då är det också 2 guld kostade. Men du får 6 guld med om du vinner. Men du är ju rätt så full nu. Ja, det är lugnt. Ja. Keep telling yourself that. Men, det är lite... Jag moddar reglerna lite. Men det är som sagt, du tar av dig rustningen och det. Så att du har... Din AC Dex plus 10. Är det väl? Standard. Och... Ditt HP i fighten är din, vad du har i constitution. Så att när du går ner till 0 så däckar du. Ska vi se, constitution. Alltså vad du har, inte i modifier utan själva staten.
Jaha, 13. Okej. Okay, ja, då, då bara, ja, fan vad. Ja, ett. Nej. Ja. Okej. Okay, ja, det är en mygga flyger in i det och glaskäket. Men då är det 13 HP i fighten. Och din attackbonus är ju din strength. Sen vet jag inte om du kan vara proficient i fistfight. Kolla om du är det i så fall. Och där du har i damage, den är fixad. Det tror jag till och med står i boken. Det är 1 plus din strength modifier. Det är din damage du gör varje slag. Så du rollar inte tärning. Det enda du rollar är att se om du träffar. Okej, okay. Och nu ska jag bara dra fram hennes stats. Jag kommer inte säga HP på henne, men ska vi se. Och för att se, nu står ni liksom mitt i ringen och sen frågar hon om alla är redo. Nu har det börjat bli, för det här är lite större, man ska säga, det drar mer folk, så nu har det blivit, är det rätt så många eller en del som står runt er och kollar. Men han frågar om ni, alla ni är redo. Ja. Yeah. Absolut. Och då kan du slå initiativ. Se vem som börjar. Får din första slaget. 18. Ja, du börjar. Så ni kommer slå varandra en gång. Men då går ni in i ringen. Så är det bara slå på. Ja, och då slog jag en 12. 12. Ja. Du slår en riktig haymaker, men hon blockar med armen framför ansiktet. Hoppa. Men du har väl en bonus, du har väl en smäll till. Ja just det, ja precis. Bonusattack. 17. Oh, det är en träff. Nice. Och vad har du i styrka? Modifier. Plus 2. Då gör du 3 damage. Jävla. Nice. Så då får du in, får du in ett knä också i sidan på henne. Sen rapar jag. Ja. Ser hon backa. Men hon hinner dodgea det. Och får, okay. Hon kan få en damage. Men hon blir ju rätt trigger då, att du använder andra saker. Sen ska hon slå. 8. Det är en miss. Så försöker hon liksom sparka dig i sidan, men du hinner hoppa undan. Och hon får också en bonus att här. Hon får också 2 gånger. Ja, 5. Du dodgar den där också. Eller du parerar. Försöker slå med vänster, men du parerar. Så nu är det din tur igen. Ja. Nu ska vi se. 17 igen. Ja, det är en träff. Ja. Så blir det 3 damage igen, eller? Ja. Stämmer. Holy shit. Får in en riktig haymaker i sidan på käken på honom. 7. Du missar. Ja. Försöker dra en till som är med och blocka. Hon börjar blöda nu. Så nu har du fått in minst halva. Men då är det hennes tur att slå. Nat 20 slår hon. Så då gör hon 6 damage på dig. Ja. Sen slår du med, får in en riktig haymaker så att du nästan stapplar bak. Du släpper nästan garden lite grann. Och sen slår hon en smäll till och får 13. Jag vet inte om den träffar eller inte. Men vänta, vad sa du? För det var inte vanliga AC. Nej, det är din grund AC. Jag tror det är 10 plus din dex. Är inte det grund? Ja. Ska vi se. Då är det ju 13. Ja, då träffar hon precis. För hon slår 13. Fuck. Och gör då 3 damage. Okej. Okay. Nice. Så vi börjar, båda ni är rätt så skadade. Ja, jag har 4 hitpoint kvar. Men det är din tur att slå. Ja, nu jävlar. Är inte det här väldigt spännande? Vi ska royal till Hedvig. 21. Verkligen. Ja, det är riktigt träffar. Skulle du inte vilja prova själv någon gång? Ja, du ser, får in ett knä mitt i typ bröstet. Riktigt såhär Muay Thai clinch. Och sen bara smack. Yeah. Så ser hon, var det ditt andra slag förresten, det första? Nej, det var mitt första. Ja, det är bara att slå på igen. Du ser, nu börjar det bli rätt. 20!
Pog, ja. Oh, yes. Eller Nat 20. Yes. Okej. Okay. Oh. How you wanna do this? Jag sparkar henne mellan benen. Och sen så, vad heter det? Rak höger, rak. Genom tänderna. In i munnen. Du ser, ja. Du, ja. Ser hennes tänder bara fring. Och sen går hon ner för blir rejält knockad. Och ser managern så lutad över, vad heter det, repet. Och ser allmänt, har typ hakan i backen. Bara... Okej, okay, det är nog jag fick ganska mycket stryk då, så jag ser väl lite så här blodig ut också, tänker jag. Ja, det är ju damage. Det är damage som kommer försvinna, men just nu är det lite, det är liksom bara temporär skada, måste jag säga. Ja, jo men jag vet. Jo, men du ser, ja, du hade ju fyra. Lite, ja. Gjorde du det här med 2 promille i blodet, fan, pog. Ja, 5 guld. Men nice. Ger dig det väldigt ledsamt för... Oh. 6 guld då? Ja, oh, sorry. Ja, oh, helt rätt. Han försökte myla med ser ni att... Jag hade redan glömt att jag skulle få pengar, så det var såhär... Några pengar! Några vakter som kommer och... Med en provisorisk bår och bär bort henne och Madgen går bredvid. Ja. Till öltältet igen, eller? Ja. Let's go. Ja, hur dags skulle ni uppträda, Kai? Det kan inte vara jättelång kvar i och för sig. Bara öl till, det tror jag. Ja, det är, vad sa jag? Det kanske är 2 timmar kvar tills ni ska samlas i green room, eller vad säger man? Det där grillade vildsvinet, det ser ju riktigt gott ut. Jag går och tar lite sånt. Mm. Absolut. Jag har märkt att ölen har gjort mig hungrig. Är det typiskt för öl? Jag har aldrig druckit det innan. Ja, jag känner mig också ganska hungrig faktiskt. Mm. Det måste vara ölen. Tror du inte det, Hedvig? Kanske det. Mm. Ja, och... vi går och äter. Ja, 3 silver för ja, en måltid eller en köttbit. Mm. Ja. Ja. För att det, över en öppen eld så står det en dvärg och snurrar på köttet. Åh, ge mig en god bit, mäster dvärg. Och absolut, du ska få den finaste biten. Mm. Skäran. Vad heter du, min herre? Kniv. Jag heter så mycket som Sir. Sir? Z-I-H-R. Vad heter du själv, min gode vän? Jag heter Barin Stronghammer. Från Tyndrum. Det känner jag till. Jag har aldrig varit där. Jag är från trakterna här. Mm. Trevligt. Medan mycket gott med... kött. Mycket gott kött. Ja, det är bra. Bra grillat. Vi dvärgar älskar kött. Det är bra. Så ser han skär en fin bit av er. Hur många var det som skulle äta förresten? Ja, jag älskar äta. Ja, skär han. Hector vill också äta. Ja. Hedvig säger, jag skulle också vilja ha en bit. Ja, då blir det 12 silver om jag inte är retarded. Ja, jag har betalat mina 3. Har du ätit med händerna förut, Hedvig? Jag vet inte riktigt. Hur bestick, har ni bestick? Jo, men det ska Nej. Vi ha. Det ska vi ha. Behöver ni det? Ja. Jag tar gärna bestick, säger Ariel. Mm. En tallrik också, kanske. Ja, du fick en tallrik. Ja, det var en tallrik. Ja, okay. Ja. Jag känner mig genast väldigt slabbig när Ariel säger att folk har bestick. Sen ger hon, eller sen ger han, vad heter det, ett träbestick. Jag har märkt det, Hedvig, när jag har rest att mat kultur skiljer sig väldigt, väldigt mycket åt från ställe till ställe och mellan olika folk sådär. Men jag tror att du och jag, vi håller oss till besticken. Ja. Det viktigaste är att man får in det i munnen, inte hur man får in det i munnen. Det är lite ovant bara att skära själv. Det kommer du nog att behöva vänja dig vid.
Hon gör sitt bästa. Savages, savages. Sen där ni står så ser ni bakom, ser ni ett hus. Typ det enda huset på området, så här provisoriskt skithus. Inte ett sånt skithus, men alltså dåligt byggt. Och sen bredvid där så är det, ser ut att vara typ ett häkte eller något. Det är ett tält och så står det två vakter utanför. Fylleceller om man kan kalla det. Men sen finns det de, finns det någon som säljer lite exotiska prylar slash potions också bredvid öltält eller längre bort. På den här sidan, sen har ni inte varit på andra sidan området. Aha, okej. Okay. Om ni vill utforska lite innan. Mm. Ska vi gå och kolla vad de har i... Eller jag vill gå dit och titta i alla fall. Jag går dit till potions-tältet när jag har slabbat i med den här. Mm. Ser du en... Öden får vänta. Ja. Ser du en... man som är väldigt färgglatt, klädd, lila. Sen, hyfs 1,85 lång. Och undrar om det är nåv... Eller nå du vill köpa? Ja, jag tittar mest. Ja. Har du något spännande? Jag har ju greater healing potions har jag. Jag har sovereign glue, speciell flaska. Det är lim som fäster på vilken yt som helst om du håller fast i en minut. Alltså om du har lim mellan två ytor så är det nästan förutom magi så kan man inte ta bort. Den är lite pricey kanske, men... Vad kostar en flaska? Greater Healing Potion ligger på 30. Den här glue, den ligger på närmare 60 skulle jag tippa på. 60 vad? Guld. Guld. Ja, guld är alltid guld. Guld är alltid guld. Jag försöker ju spara mina hårt intjänade slantar till någonting annat, så att får vänta. Har du något annat spännande här i din tält? Jag har en special, eller jag har flera special potions, men jag har en som gör att du är undetectable by undead i 24 timmar bland annat. Den kostar 50. Sen har jag den här lilla kristall. Sen är den formad som en halvmåne, som gör att när du dricker den här så har du +2 i attack rolls under 24 timmar när det är månigt ute. Eller månis. Mm-hmm. Jag tar och köper en greater healing potion om det är okej. Okay. Absolut. 30 guld. Och den du kanske vet vad den gör, men jag tog från... Ja. Ja, 4, D4 plus 4 healer. Yes. Yep. 30 guld. Ariel ansluter också. Hej, vad säljer de här? Har du redan handlat, Kai? Ja, jag köpte mig en liten potion of healing. Jaha, jag förstår. Säljer den här. Har du bara potions eller har du ingredienser också? Jag har tyvärr för tillfället bara potions, men det finns tält på andra sidan som säljer ingredienser. Åh, hoppen, tack så mycket. Finns det? Ja, det är bara tyvärr, följer stigen här förbi entrén. Mm. Så finns det där. Ja, Ariel sätter av mot andra sidan där. Mm. Och, ja, jag hänger på. Ja, då ser ni bland annat dragkamp pågår nu på där ni går förbi. Det är 3-3 lag bland annat. Så ser 3 humans mot 3 alver drar allt de orkar. Och så mycket publik. Men sen kom ja, det är väldigt mycket fysiska kampgrenar bara. Jag tror att det måste vara ölen som gör det. Tror inte det. Jo, visst är det trevligt. Åh, visst är det härligt. Ja, det är fascinerande. Byter det här mot skogen alla dagar i veckan.
Ja, det livar jag upp. Oh. Det ska jag medge. Försvarar jag mig visst lite. Kan jag uppsöka någon sån form av ordningsvakt och liknande? Eller så? Ja, det kan du göra. Det finns lite vakter. Ja. Jag går fram till första bästa och säger, ursäkta min gode herre, jag eller kvinna, jag vet inte. Vad jag har ett litet problem, ett predikament här. Vi ska spela här lite senare på scenen. Ja. Du får jättegärna komma och kolla på oss, såklart, det kanske vi ska göra. Ja. Men jag skulle behöva laga min luta här. Jag har tyvärr dragit en sträng. Den har varit trasig ett tag. Finns det lutsträngar till salu här någonstans? Vi har ju reservdelar i huset ska finnas till de som ska vara med. Men du skulle vara med ikväll, eller? Ja, det är precis. Vi ska vara med. Men då kan du följa med här om du vill. Så börjar han. Ja. Kanonbra. Så går det flera hundra meter. Sen kommer in, men sen ser att det finns alla möjliga typer av, vad säger man, reservdelar till instrument och grejer. Mm. Så det är bara ta det ur. Nice. Just det, den är trasig. Just. Sen aknar. Ja. Just det, nu, så länge. Nu är den lagad. Ja. Ja, Ariel letar vidare efter ingrediens. Ja. Och när du går tillbaks, Kai, så ser du att du möter en kärra. Eller jag vet inte om någon mer är med dig. Men ni som går med Kai i varje fall. Där det är två vakter på. Sen är det lite övertäckt på sista. Men ni ser om ni slår en perception check. Eller om det bara är Kai. Ja, det var nog kanske bara jag. Ja. Jag är med Ariel, så jag vet inte. Mm. Sju. Sju. Det du ser är kista. Den ser ut att vara riktigt vad säger man? Alltså bestant. Den ser ut att vara helgjord i järn. Mm. Ja, det är inte en, det är inte en, det är inte en trä begravningskista, utan det är en kista. Nej, ja, exakt. Mm. Det är ingen begravning. Det är till hon som Hektos bara. Nej, det är vanlig kista så att. Och jag är på väg mot huset där just två. Okej. Okay. Men du letar ingredienser och då ser du ett det blir ju lite som en marknad. Det jag har ju fan inte berättat så mycket om festivalen. Men som sagt det är lite av en marknad, så du kan nog hitta det mesta av där du vill ha, Ariel. Ja. Jag går runt och kikar och tittar och letar efter ingredienser till en helt vanlig healing potion. Vad ska det vara för ingredienser? Ja, det har jag inte en tanke på. Tanken slog mig när de var handla. Det har inte jag en aning om. För jag har ett herbalism kit som gör att jag kan göra det. Alltså, jag har aldrig för att göra grejerna. Men jag antar att jag behöver proficiency with this kit is required to create antitoxins and potions of healing, och det har jag. Men slå en slå en sån check då, så kan vi se ut från roll. Mhm. Okej. Okay. Ska vi se det här. Aldrig gjort det. Eller menar du att man slår när man fast det måste ju vara, det är väl en fixed healing. Ja, slå en roll med proficiency. Ja, om jag funderar på, för herbalism är ju inte sin egen grej. Är det medicin? Det är bara att jag har ett herbalism kit och jag är proficient därför att jag är hermit. Men det står att du kan göra potions. Ability checks to identify and apply herbs for high proficiency. Och proficiency with this kit is required to create antitoxins and potions of healing. Ja. Alltså då står det att jag kan göra dem. Jag antar att köpa ingredienserna så kan jag göra dem då. Ja, men slå en vanlig roll då. Jag vet inte hur vi ska göra annars. För jag vet inte nå vad det kostar. Nej.
17. Ja. Du hittar delarna till en, ska vi se. Till en vanlig healing potion, 2d4 plus 2, för du kan dra ihop den för 5 guld. Aj, aj, aj. Barin, har du 7 silver? Absolut. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Så, nu är jag punk. Men jag har gjort en, eller jag ska göra en healing potion sen. Mm. Jag har ingen aning om man gör potions, men ja, vi... Ja, alltså nu har jag ju så att jag kan göra den. Jo, jo, så. Men... Ja. Nej, jag vet inte heller. Så. Hur mycket var det på en vanlig, sa du? 2d4? Plus... Vad tog du? Men du tog 7, eller? 7 silver. 2d4 plus 2. Härligt. Mm. Jaha, då var man punk igen. Det brukar bli så där ibland. Jag är lite dålig på att planera. Ska han gå in och säga Ariel? Ja, hej Kai. Hej. Du är väldigt bra på att röra dig tyst för att vara så stor. Ja, men det är så. Jag är en smidig ödla, ja. Ja. Ja, det är det. Det är ödligheten. Det ska jag anteckna. Och så tar han upp sitt blockkort. Sen så har jag ju lite magi och där också då, som hjälper kanske. Ja, men använder du den nu? Nej. Nej, nej, du ser. Bara smidighet. Ja, men jag tror, Barin, har du druckit klart eller... Jag dricker klart, men jag skulle vilja gå och titta i någon rustningstält. Se vad det finns för rustningar. Ser något sånt här? Alltså rustning, mest kläder och läder rustningar. Det är inget tyngre. Inget tyngre grejer? Nej. Och jag behöver tyngaste sakerna, bror. Nej, men... Jag springer och tittar till Hedvig och Hector så att de inte blir allt för berusade. Hector skulle kunna ha en hjärnskada redan till att börja med, så att man vet inte. Vad sa du, Kyle? Förlåt, jag avbröt nog dig lite. Nej, men det kanske börjar bli dags att vi drar oss till det här tältet för Babb, tror jag. Mm. Behöver vi sjunga upp lite också? Ja. Hedvig säger att... Jag tror jag glömde någonting bort i öltätte. Jag måste gå och... Hedviga, tror du att du kanske har druckit tillräckligt? jag ska inte dricka någonting. Jag lovar. Jag tror jag glömde. Så smiter hon iväg. Nej, jag gör det i sällskap, Hedvig, säger Ariel. Och chillar efter. Och Ariel är ju blicksnabb. Det är ju sig Hedvig också. Och när hon kommer dit så tittar hon på Aria, eller säger hon till Aria, jag kände att jag tänkte att jag skulle ta en till öl. Det var ganska gott faktiskt. Ja, men Hedvig, jag förstår att du tycker det är gott. Jag är övertygad om att den här varelsen som du har tagit över tyckte att öl var jättegott. Men det är väl första gången du dricker ordentligt, va? Och du är ju bara 10. Ja, jo, jag ska bara ta en. Nej, Hedvig, vi kan köpa en öl och dela på den när de andra uppträder. Det kan jag gå med. Inte mer. Aha, okej. Okay. Mm. De blev, ser lite purken ut. Tjurig. Mm. Sådär, sorry. Men köp den där ölen, du Hedvig, så går vi bort och så sätter vi oss och väntar på att spelningarna ska... Ska du köpa, du vill inte prova? Jag har ju andra drinkar. Eftersom du börjar gilla öl så tänkte jag kanske du gillar drinkar också. Om Hedvig vänder ryggen mot
mot, vad heter hon, Ariel. Och så säger hon nej tack, och sen gör hon tummen upp framför magen så här. Ja. Så att det inte mamma är Ariel. Och så ger han dig, blandar han upp. Och så ger han dig Banshee's Breath. Ger han dig. Det, vad sa jag, det kostar ett guldmynt. Mm. Och Hedvig så här blinkar lite till honom. Så. Och han, eller du blinkar till dvärgen. Ja, precis. Ja, han blinkar tillbaks. Så, nu går vi och lyssnar på när de spelar. Ja, nu var jag borta, men ni har gått till, ni som ska vara med och delta, ni har gått till tältet typ, eller? Mm. Ja, jag och... Vi var på väg dit, men Barin ville kolla på rustningar, och sen så gick det. Så. Men Ariel vill också hålla ett litet förmaningstal till Hedvig här också. Hedvig. Det är ju, jag är ju inte en idiot. Utan jag ser ju att det inte är ett ölstok du har i handen. Jag såg också att den här dvärgen blinkade till dig. Så att det är vad det är. Men jag är besviken. Och jag sa ju inte att vi skulle dela på ölen för att jag vill bråka med dig, utan det är ju för din egen skull. Kan stanna i växten. Hedvig är stött. Blir stött. Mm. Vad menar du att jag ljuger? Det är helt uppenbart att du ljuger, Hedvig. Ja. Mm. Fake. Slå en, för jag menar... Ska jag slå en... vad är det där? Persuasion. Ja. Deception. Deception. Ja, deception, slå det. Har vi den där? 13. Och då lägger Muller slå perception. Ja, exakt. Och sen jämför ni. Ja, jag tror det var insight eller något. Så är det perception. Ja, det kanske är insight, ja. Ja, insight. Ja. 9. Ja, du blir övertalad av Hedvig. Ja. Det är inte en av... These are not the droids you're looking for. Jaha. Ja. Nej, men då får jag be om ursäkt, Hedvig. Det människor och alver och festivaldeltagare, jag gör så konstiga saker. Så det kanske var en öl du fick då. Hedvig säger, du kanske själv har druckit lite för mycket. Ja. Nu ska du inte vara oförsäkta, lilla. Svansar och iväg. Jag bad om ursäkt och det får du nöja dig med. Och så går Ariel efter. Ja. Och så är det flera band där. Och sen får ni, blir ni tilldelade. Nu ska vi se. Fan, den lappen. Ni ska ut som plats nummer 4. Mm. Och nu det låter är det, bra. Nu är det väl kanske en halv, hon är 5:30 ungefär. Kaj, vi har 3 förband den här gången. Det är bra. Det låter bra. Jag ska bara stämma min luta här. Låter jag. Slå en performance check om du vill testa. Oh, jag drar en nat 1. Det är jag tror nog att du måste ta nog en öl till. Hur ska det här gå? Fan, jag lubbar iväg till tältet då. Ja. Jag springer bara in. Jag trodde inte att jag kunde springa så fort. The fat kid's running. Must be hilarious. Till allt tältet. Ja. I want my bacon. Vill du ha... vad vill du ha? En tyndrum, ett stopet tyndrum ölen igen, mörka. You got it. 2 silver, som förra gången. Nej, vet du vad han gör nu? Han säger, it's on the house. Ja, tack. Jag sveper den där rackaren. Ställer koppen på hålet.
På huvudet med det. Håret. Det var på håret. Balansera på skägget. Ja. Säg till bartenden att vi ses i... Jag ska upp på scen snart. Håll utkik hur du vill se. Absolut, det ska jag göra. Du lubbar tillbaks. Ja. Titta, där kommer han igen. Och nu är det rätt så mycket publik. Jag springer så fort med så korta ben. Och nu börjar det samlas rätt mycket människor framför scenen. Och... Hedvig, vill vi vara längst fram? Ja, ja. Ja, då får du ta täten. Då får ni nog tränga er lite. Men det går, det går. Ja. Fan, långa barbarjävel står i vägen. Ja. Måste dricka i fred. Hedvig, ta på din allra högfärdigaste attityd när du tränger dig förbi. Slå en intimidation check med advantage. Mm-hmm. Han blir set. Nej, han funderar. Hedvig. Jaha. Ja, det är set. Jeez. Been there, done that dock, så jag vet hur det känns. Ah, nu ser jag Möller, Gronk. Jag tänkte faktiskt inte på honom. Men... Nej. True. Han har väl lagt av med fotboll nu? Han ska börja igen. Nej. Varför ska han göra det? Han behöver väl inte. Han ska ju comeback i Bucks. Tillsammans med Brady. Han kommer förstöra kroppen ännu mer. Det är väl i och för sig ingenting jämfört med att Tyson ska göra comeback. Så. Nej, men det var ju... Det var ju uppe i Mike Tyson? Det var ju uppe i din match, men ändå. Fy fan, han är ju dö. Så jävla tragiskt. Men han har slut på pengar. Eller? Ja, antar jag. Slut på tigrar och ansiktstatueringar. Han DC på riktigt alltså? Ja, jag skulle tro det. Måste han. Det är riktigt antiklimax det här. Facebookar honom. Men det är konstigt att han är kvar så länge i Discord. Men det kanske är man är kvar ett tag innan efter man har DC-t. Nu. Där försvann han. Ah, shit. Fan. Men, ursäkta, men hur lång sentid har vi? Är det under slängare 3 minuter? 3 minuter sentid? Det är Eurovision-regler här. Här trodde jag att vi skulle... Barin, du får cancellera. Vi har inte 2 timmar ikväll. Va? Vi har bara 3 minuter. Jag skulle säga att vi hinner med ungefär en låt och en liten dikt. Tillbaka. Oj. Ja. Disconnect. Hedvig, vi skulle buffla oss fram. Du skulle slå en intimidation roll. Med advantage. Oj, ja. Yes, jag måste bara... Femton. Ja. Eller vänta, med advantage. Ja, 15. Ja. Du tränger. Det är någon som har öl i näven som vänder sig om. Men sen liksom ser hur du jävla torn som kommer gående. Så då, ni kommer liksom fram. Och du går ju bakom Ariel. Så du liksom kommer med. Precis, det är som att lägga sig bakom en ambulans i trafiken. Exakt. Så att nu står ni längst fram. Skulle vänta, ja, Hector skulle vara med på scen, va? Mm, jag antar det. Då ska jag spela någonting, så jag vet inte varför riktigt, men... Du ska ju bakgrundsdansa, det va? Ja, jo. Ja. Så jag hoppar väl efter då, antar jag. Ja, du är i tältet, eller? Ja, precis. Jag är i tältet. Och ni ser publiken gör sig redo inför det här stora eventet. Så till slut kommer första gruppen ut. Och det är OWA. Orcs with Attitude.
Och deras låt heter Fuck the LG, som är Lawful Goods. Och de är mer into gangster rap. Oväntat kanske, men... Och de här kom tvåa förra året. Och okay. För jag har inte beskrivit hur man slår framträdandet, men det kan jag göra när ni börjar. Helvete, penjävel. Så de liksom får igång publiken direkt och de känner igen dem, för de har varit med flera år. Och av copyright skäl så kan jag inte spela någonting. Men i varje fall, så när de är klara som nummer ett. Och det här var då fyra orker. Manliga orker. Fuck the LGs coming straight from the underground. Ja, hur fan visste du det? Ja, det var inte så svårt. Undergrounden. De kommer från undergrounden i Jala. Väldigt aggressivt framträdande där. Tycker du inte det? Ja, jag vet, jag hör inte riktigt vad de säger för någonting. Nej, det var ganska grovt språk. Det kanske var lika bra att du inte hörde. Hedvig förstår inte för att hon är chaotic evil. Earmuffs. Men vad säger de om Lawful Good? De säger att de inte tycker om dem. Nej, men det känns ju onödigt. Ja, väldigt konfrontativa. Ja. Ja. Hedvig klappar inte. Hon blir lite stött. Hon... Mm. Vilken låt ska vi sjunga, Kai? Jo, men jag har plinkat på lite. Jag skulle bara behöva att du basar till liksom. Och jag tänker mig att Hector, han är full nog för att kunna dansa till vad som helst. Men ord eller mer ljud? Ja, men bara basstämma så har jag en liten... vi får se, det är ju bara 3 minuter. Så att, jag tänkte mig, jag har lite nya låtar här. Jag har Gamle Tom, Var är Gråmas, Ringen var gjord av Mithril. Och sen jag tror den vi kommer framföra här är Jägaren och trollet. Det är bra, jag har hört dig plinka lite. De är bra. Jag tror du har valt en bra låt med tanke på hur det ser ut här idag också. Massa brutes, fylla brutes. Och andra bandet är en grupp med 4 människor. De har piano, det har de bland annat. De har typ alla instrument. Han som står i piano, som är lead artist, han har en rätt så rejäl musche, har han. Bandet heter King. Och de ska sjunga Bohemian Rapsolja. Och publiken blir euforisk direkt. Och liksom då får in... Det är lite längre än 3 minuter den här låten. Men det spelar ingen roll, för de här... De tror de här ska vinna i år i alla fall. Så att de drar en riktig performance. Helvete. Så publiken är helt extas och det öl flyger och det dricks. Och det går folk och säljer öl i publiken. Och... och sen nästa grupp är som kommer upp är Baba. Och det är 2 female elves och 2 humans män. Och de sjunger låt som heter Water Polo. Sjunger de. Och nu går det bara uppåt. Det här blir bara bättre och bättre. Helvete. Och nu är det redo för grupp nummer 4. Sol och måne. Applådera Hedvig.
Ja, Henrik applåderar. Hur ser scenen ut? Får jag bara fråga. Den är stor. Alltså det står... Vill ni att jag ska ta bort någonting? För nu är det pianon står där. Nej, jag vill bara veta, är det någon rigg och lite grejer så här? Och liksom, har vi pelare eller vad finns det? Ja, det är ju fyra pelare i hörnen, eller vad ska jag säga. Och så okay. Är det som ett stort golv. Se, det är kanske 2 meter upp från markytan, så att säga, är den byggd. Ja, jag förstår. Vi hinner, jag tror bara att vi hinner med 2 låtar. Jag tänker vi börjar med Bara Gråmas. Och sen så tar vi Jägaren och Trollet. Perfekt, jag hänger på dig. För teatralisk effekt så tänker jag mig att jag använder light and cantrip för att göra hela pelarna och scenen liksom att det lyser rött. Ja, det får ju publiken att säga. De har ju inte hört det där, men de blir så här chockade och tänker, vad fan är det här för någonting? Jag tänker mig att Barin går ut med en trumma. Han lånar min trumma och kör liksom rytmiskt. Så här. Lite armea, eller vad? Precis. Ja. Och sen så, precis. Och sen så kör vi väl en hela Vare Gråmas med. När månen om natten sätts i brand av ett isande skrik ifrån norr är det sant. Till det viskar om en rit någonstans och välsignat var vårt land. Vare Gråmas, Vare Gråmas, Vare Gråmas, du trodde var död. Fy fan, episkt. Och publiken är direkt. Ni ska slå varsin performance check. Yeah. Du kan få advantage, Kai. I don't need it, man. Okej. Okay. Nat 20. Åh! Oh! Ser publik, vad såg ni andra förresten? 10. En sekund. Jag slog 220 i rad! Vänta. Jag slog... Sjukt! Det är en på 400. 18. Ja. Först, du sjunger och jag får med publiken direkt. Och de liksom typ nästan kastar öl fram, inte mot scenen, men liksom framför och applåderar och jublar, och ni har aldrig hört sånt dånande skrik, och Hector dansar som en jävla gud fast du är riktigt packad, men det märks inte. Du rapar eld ibland och yeah. Det är liksom publiken är fullare. Effekter, ja exakt. Och Barin, du vet, du kör med trumsetet som aldrig förr, det är perfekt. Eller du slog 10. Ja, jag slog en 10, ja. Jag höll takten i alla fall, ja. Men du gjorde det du skulle i alla fall. Ja. Och det är, ja, publiken. Vill ni spela något mer eller är upptränare klart? Jag tänker mig att jag kastar light igen och drar ner det till lite av en mer blå, lite lugn stämning. Och vi drar ner takten lite grann. Och publiken och så, skriker och kul att det inte är över än. Jag höjer en hand och drar en sträng på lutan och sen så ställer jag den åt sidan som så här fram fiolen. Och så kör vi, så blir det väldigt sorgligt. Lite så här så att man... Jag kan inte riktigt hålla tillbaka tårarna. Och så kör vi. Jägaren och trollet, en sorgefull tid. Jägaren drog svärdet och sprang in i strid. Trollet han vakna och ropa på fler. Jägaren den stolta, han lever ej mer. Han lever ej mer. Jägaren den stolta, han lever ej mer. Ja. Publiken, ni hör snyftandet och alla drar fram tissues och näsdukar. De har rollercoaster of emotions ikväll. Det slår performance. Already did, nat 20. Oh, what? Sjukt. Alltså, det var bra, för jag drog 13 och då är jag plus 11. Men du har advantage. Ja, plus advantage och så 24. Har du plus 11? Det är insane. 24. Nat 1. Plus 3. 4. Var du med någonting? Du var med trumman eller? Ja, jag var lite dov, du har ju också druckit en hel del förresten. Du tappar trumman och liksom, ja,
börjar typ snubbla nästan. Och men publiken är liksom så fokuserade på... Hur dansar du förresten, Hector? Hur beskriver du? Ja, men nu är det ju mer så här sorglig då, så nu är jag superemotionell och liksom gör mig så... Ser nästan sjuklig och emotionell ut och liksom så här glider omkring. Det är sån här contemporary jazzdans. Ja, men precis. Väldigt så här... Och så publik, att, ja. Det är väldigt emotionellt. Ja, och du vet, publik, fan, tre nät, insane. Men ja, publik som sagt, de brister ut i gråt och liksom, ja, applåderar och gör vågen och allt sånt där. Vilket jävla framträdande. Pog. Hedvig, hon är så till sig så... Hon står och snyftar och skrattar och alla möjliga saker och så tar hon ölen och häller i sig hela fadrullen. Den som har köpt det i baren. Ariel försöker lägga en arm runt Hedvigs axlar, men hon når inte, så hon håller lite runt hennes överarm istället. Det blir bra så. Ja, det var... Sen är det flera band efter, men då... Ja. Tackar. Det är sol och måne. Vi bugar. Ni kan boka spelningar med oss via baren här. Hector, gör en stage dive. Ja. Slå en athletic check. Ja. Ska vi se. Plus 2 på den. Ska vi se. 7. Du märker inte hur långt avstånd det är från scenen, utan du hoppar, du landar på backen. Det blir ingen faceplant, för du slog inte så lågt, men utan du hinner ta tag och sen går du typ ner på knä. Och sen men de liksom, de som står längst fram tar tag i det och sliter över det, och sen drar de över dig. Och sen, yeah. Det låter bra det. Det är fan på. 3 nat 20s på ett uppträdande. Ja, det är... Och sen Caris 24. Och en nat på. Ja, just det. Ja. Men nu är det en jury som ska rösta. 4 jurymedlemmar. Som ska rösta. Men nu är det bara... Fortsätta festa än så länge. Ta lite tag. Grymt framträdande, Kai. Vad sa du? Grymt Mangan. Framträdande. Ja. Bra jobbat, Barry. Vad sa du, Dennis? Tog den något ölen, eller? Det var ju en sån där konstig... Ja, det var en... Ska vi se. 2 sekunder ska jag få... Banshee, någonting. Jag vet, ska bara ta upp telefon. White swirling liquor made from a special translucent wild berry. Tastes sweet. Has an effect similar to mint gum in that it always feels cold. Men du kan slå en constitution modifier. Eller constitution ability check. 3. Den där hit you right in the spot. Nu kan du knappt gå, för du har väl druckit. Nu är du riktigt packad, så nu ska jag säga att du får disadvantage i typ alla rolls du gör hädan efter. I kväll då, alltså. Ja. Varför känns det så konstigt, Ariel? Jag försökte prata med dig om det här, Hedvig. Men ska vi hitta någonstans åt dig att sova? Jag vill till min mamma. Ja, vi ska till din mamma så småningom. Mamma? Men... Först måste du sova. Ja. Ska vi se om vi kan hitta någonting? Det finns ställen som vi kan hyra tält. Jag hörde någon dvärg säga att man ska äta något flottigt. Jag antar att han menar att det ska vara hög fetthalt i maten. Innan man går och lägger sig, när man är lite förbrusad. Vi kan ju se. De andra är säkert i öltältet. Dvärgen har fel. Man ska alltid äta något flottigt. Men hej, Barin. Jättefint framträdande. Men Hedvig har fått att dricka. Sorry, jag trodde vi hade joinat ihop redan. Det var jag som misstog mig.
Ja, men nu har vi. Ja, okej. Okay. Ska vi försöka få i henne någonting att äta och sen få henne i säng? Ja, absolut. Det är bästa medicinen. Kom här, Hedvig. Hedvig gråter. Följer med. Ja. Sen, på, när ni Kajon, är ni tillsammans allihopa? Ja. Mm. Det är några som går fram och vill ha autograf från alla er som uppträder. Det här är stort. Oh, självklart. Sen har de har papper som ni kan skriva på. Absolut, absolut. Mm, skriver den där. Tjoff, tjoff. Ja, tack så mycket. Det här kommer bli värt i framtiden. Det tror jag. Sen går ni en stund, så kommer det några tjejer också som vill fråga om ni har någonstans att sova i natt. Nej, jag har ingenstans. Ser de blir lite smickrad och frågar om du vill möjligtvis sova i deras tält. Nej, jag ska, det är klart jag har någonstans att sova. Eller hur, Ariel? Va? Vi skulle väl hitta någonstans åt Hedvig att sova? Mm-hmm. Vad är det där du menar? Playing hard to get. Kai går och skrattar lite bakom ryggen på baren. Nej, fan. De där ser trevliga ut, de där damerna. De är väl lite så här tvärgamla ännu många, va? Nej, de här är groupie ålder. Groupie ålder? Vad fan är det här för ålder? De är inte 133. Nej, precis. De är inte gamla. Nu låter han heter Bohemian Rhapsody, så vet man ju inte liksom. Men vad fan? Vad är det för det är jävla bra. Jag följer gladligen med. Mm, det är tre stycken. Mm. Kan du hålla det för performance check till sen? Men inte riktigt än. Kai, ge mig en bardic inspiration. Säg bara, Karin, efter ikväll så tror jag inte att du behöver en bardic inspiration. Säg något snuskigt till mig bara. Majonnäs. Bara en disadvantage på sin performance. Nu blir det åk av. Nu blir det åk. Alla gillar det olika. Ja, du är liksom, ja, de går och håller om. Du håller om de två. Och sen är det en tredje går bredvid. Och beställer en handduk till alla tre. Ja, det kan men ni går bort till tältet i alla fall. Så att du... Men ni andra, är det något mer ni vill göra innan ni... För som sagt, det finns... Ni kan hyra tält. Finns, om ni inte har det. Jag vet inte om ni har tält förresten. Då kan ni använda dem. Nej. Ja, jag kan bara ställa mig rätt upp och ner och sova. Så att... Hector kryper ner i en tunna någonstans och sover. Ja, okej. Okay. Hur mycket kostar det att hyra ett tält då? Två säck. Ska vi se. Fan, här skriver jag upp det. Jag tror det kostar ett guld för två manna och två guld för tre manna. Okej. Okay. Vad sa du? Ett guld? Tre guld för... Ett guld... Två guld för... För ett, två guld för tre manna och ett guld för två manna. Nej, precis. Jag hittar inte med för mig att vara. Ja, okej. Okay. Jag hyr ett två manna för mig själv. Ja. Mm-hmm. Men Kai, kan inte du ta hand på Hedvig? Nej, jag tror inte det. Nej. Och så går jag iväg. Och det är ju men, tjejer börjar frågas runt dig också. Mig? Ja, undrar om... Ursäkta damer, jag är inte intresserad. Ja, så går de iväg. Men kommer resultatet ikväll eller kommer vi, är det imorgon eller hur? Det är imorgon, vid lunchtid ungefär. Jag drar mig tillbaka. Ja, det finns ju område där alla sover i tält. Ja. Och Ariel som är punk, men inte den som är den. Hon kör helt sonika ner handen i
Hedvigs ficka och letar efter pengar. Vad gör du för något? Tyst Hedvig, du ska sova nu. Och sen får jag upp två guldmynt där eller? Ja, det hittar du. Då betalar jag två guld med Hedvigs pengar för ett tremannatält, för att hon är en sån stor luns och så trångt vill inte Ariel ha det. Och så var det med det. Och Hector, du har krypit ner en tunna. Ja, jag tänkte, jag tog när jag hittade en tom så här öltunna som låg slängd på, och tänkte fan vilken fin alltså. Så kröp in den. Ja. Och då har alla jag tog min päls och vek ihop som en kudde, den här dyra pälsen. Ja, ja. Och som luktar Marcus. Ja. Och då alla, du kan slå en performance check, inte Kai. Nu börjar vi se här. Barin. Oh, 21. Okej, du får time of their life med de tre kan jag säga. Det står inte. Jag tänker på Kai när han säger majonnäsen. Mm. Fan, han vet vad jag gillar. Oh. RIP. Nej, det hjälper tydligen. Ja, det gör det. Eller var det en animal handling jag skulle slå? The beast. Det är nästan så du ska få en exhaust för att... Du får ju ingen sann. Det är tjejerna som får. Ja, jag vill bara säga en sak. Att jag är immun mot disease i varje fall, så det är lugnt. Ja, det är inte åren som är på att stryka med. Nej. You catch gonorrhea. No, I don't. Nej, men du får ju ingen long rest i varje fall i natt. Men du får ingen exo, det som Kari sa, de får det istället. Mm. Och det är väl det sista som händer om ingenting här. Det är väl lagt i det allihopa. Mm. Känns väl en bra punkt att bryta där. Jo. Mm.